Vad gör han? Shit! Vad är ni som kommer hem från skolan? Oh my god! Nej, fet Åsa! Vad som låter så då? Va? Kom. Lyssna. Vad som låter? Så va? Fy fan. Hej, han här. Jag tror du hörde syner. Oh shit. Oh. Gud vad läskigt. Alltså shit. Jaha. Vad vill oss? Varför? Nej, varför? Ni ska förstå. I alla år har jag samlat Pokémon-kort. Och jag ska vara det sista. Har du med mig? Ja, jag ska få den här gången. Mary. Nu har jag alla Pokémon-kort. Men vi ska inte få berätta det här för någon. Mary. Mary. I was your girl, gave you my word, my everything, but you wouldn't see. I had your back, I backed you up. Whatever I did was never enough. Just you.